cara. Ja, men vad står det på räkna? Jag vet inte, 116. Meter? Nej, fot. Nej, men det, är inte det meter? Räkna på. Jobba, jobba, jobba! Ja, men det går inte. Det här är... Bara sätter du på torpeden, vet du. Är det på torpeden eller inte? Ja, kolla, kolla, kolla! Ah, ah, kom igen då! Jävla! Ja, en kär. Ja, en kär. Nej, du måste ställa upp. Ska jag köra upp eller? Ja, men jag kan inte backa. Vänta, du. Jobba, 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 jobba. Efter lite utskällningar och lite annat. Och det är grön, så står jag nu just nu i dörren. Och handsken, den har kastat på helvete. Vågbyn är han. 151 nu, jag är inte 30. Jobba, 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 jobba. Det här är en fin bit. Det här är ingenting man gör hemma. Jobba, jobba. Jobba innan nu, hela vägen in. Hela vägen in. Hela vägen in. Nej, kom inte åt den. Upp mer. Upp mer. Jag kommer inte åt den, måste pumpa upp. Ja, så pumpar vi. Mm, jag backar lite, får det lite lättare. Så, alltså, kör nu. Jobba, jobba, jobba. Nej, kom igen. Gå inte riktigt så högt upp med spötoppen. Bra, och så jobba upp här nu. Nu ser jag han igen. Nu kommer han här. Fan, han kommer så långt ut. Jobba in den nu, in till båten, Sacke. Nu vet jag, kommer inte. Jobba, jobba, jobba!